inre mitten Bråholm. Passningen kan komma avslut här. Läget i mål och vi har 1-0 efter 18 minuter till IK Oskarshamn. Medspelare finns på kanten, väljer att gå själv. Kommer ett inlägg kanske här. Oh, det blir farligt, men Kamara. Fina fötter på Kamara. Väljer att spela, vilken passning han får till. Kan komma avslutet här och räddningen och precis utanför. Försöker vända om men lyckas inte göra sin spelare. Så lyckas man sno bollen där. Lindholm corner. Lindholm corner har butiken med sig i mitten. Passningen och då har vi kvitterat i matchen efter 44 minuter. Så är det lite protester från Ljungskile där man tycker att man tar lite väl god tid på sig att sätta igång spelet. Men insparken landar hos Ljungskile istället. Butiki sätter ut den till Kamara. Kamara lyckas med dragningen. Avslutet kommer också via spelare. Vilken räddning han gör! Kan komma läge här för Ljungskile. Kanske avslutet utanför. Bollen studsar upp mitten. Butikis kommer avslut här också. Och då har vi 2-1 för Ljungskile.